oj. Boy, en kvart där. Jag kan se vad jag skulle ha fått inte gjort. Hej! Nej, undrar om jag ska börja låna gamla. Men gör det. Hej då. Jag behöver kärleken. Hur fan får jag kärlek för den? Jag har inte fått mig någon kärlek på 2 år. Jag ska ta om för dig. Jag får kärlek med den då. Ja. Av ungarna. Jag bara lever med. Vad är det som är en kärlek? Ja, säg.